grejer. Jag behöver lite grejer för en fredagsfest. Lite gott och blandat om ni har något. Jajamän, här har ni den. Här ser du, här har där? Vi. Jajamän, ja, fina grejer. Ja, och den där är alldeles ny. Okay. Ja, och du får den bara för att testa för att komma tillbaka. Vi vill ju gärna att våra kunder kommer tillbaka. Ja, jävla kunder är våra bästa. Ja, det är fina grejer, va? Ja, ja, det är bra. Kanske? Gärna en sån också. De där har tänkte jag på, jag har satt och kollat på dem faktiskt. Har du någon kompis också, behöver du två? Ja, jag tror jag tar två, är rabatt då vid två eller? Ja, de är jättefina lite billigare. Ja, precis. Jag så. Tänkte jag behöver, jag ska ut på stan så jag behöver någon bra vapen här, har du något? Ja absolut, det har vi. Vill du ha en pistol eller vill du ha någonting tyngre? Något enkelt som man bara kan ha i jackan. Då är det nog den här den som är bäst. Det låter bra. Den är jättebra. Är det senaste modellen? Ja, det är senaste modellen. Ja. Okay. Ja, men den klipper jag på det. Ja, men toppen. Ja. Jättebra. Men då har vi de två och så har vi den där. Då är kvällen redan. Ja, precis. Då hela blir det helgen klart. Skulle jag stäcka. Till... Men det öppnar imorgon. Ni öppnar imorgon. Lördagsöppnar. Ja. Det är bra. Det är ordning på er. Ja, 1744. Då ska vi köra här direkt då. Ja, men toppen. Kanon. Tack så mycket. Vi hörs då. Tack så mycket. Trevlig helg. Hej.